Det sabbade stämband. Ha. I en värld där vi var näst längst frambögen. Ha. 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 PSDQ från MBMA. Flottiga fingertoppar, toppar penngreppet. Släpper sällan, räcker mellan jord och måne. Medan hjärnan sätter fällan. Sällan efter, kan mellan gälla mig utan styrhjälp. För levande regerande med världens bredaste synfält. Valpen, du förstår när du hela skalpen under naglarna. Tagen i kragarna, huvudet under armen vilande på lagrarna. Du av alla, lever på att resten av ditt kro är lagande. Detta är sista gången du leker Lusitania mellan jagarna. Dagarna är ända som om ni blev skändade med kalendrar. Ändra ni kända rim som inte ens går att använda. Ansträngda medan jag överallt står överallt. Ta med dig alla tricks för du kommer garanterat behöva allt. Rövar allt från föga kalla knattar som klappar igen. Teflonminnet inne mellan mina tinningar glappar igen. Det är därför jag rappar igen. En aria med nariga läppar. Farliga fläppar, ta mark tills hela din aria släpper. Andas ut. Näsyanin smaken har blandats ut. Det som anslutning kommer landa ut. Låter åter din navel presentera sig för ryggraden. Huserar in till den milda grad att jag bryter mot bygglagen. Sparkar röv med myggjagare, det här känns som. Det här, men inte du, inte ensam. Du själv blir den sista tragedin du drar ett jävla skämt om. Tänk om, för jag hörde dig, Sveriges projekt 415. Vem som än kom, sen som följer tång till avsändaren. Med tappad anda som själ och fästa med gravskändare. Ändra dig och skulle bara, från och med nu du fan är portad. Stå där med pannan veckat som 7 dagar i samma skjorta. Lortig, DJ Mendes, snedsträck men ändes på svenska. Med förbundna ögon rycker ut ryggrader på känsla. Ensam, gränsat till alla länder. Ni kunde lika gärna vara celibat och onanister som vistas på Antarktis. Ofta ni får kalla händer, men alla vänder ända tillbaks ända till sitt ursprung. Därför står du med huvudet i raven på dig själv, urdumt. Ja, det är någonting så fruktansvärt. Man måste ha varit med om dig själv för att förstå hur hemskt det är. Andas ut. Näsyanin smaken har blandats ut. Det som anslutning kommer. Vira hjärnan runt i jävlar och kväver er långsamt. Kom fram, var är ni någonstans? Hiphoppar i homolångdans. Min landning möts med en blandning av andning och andlöshet. Läcker och jag räppar inget för det täcker upp talanglöshet. Utom MBM har den största anledningen till paranoia. På 16-30-åringar fattar hiphop med 2 fingrar. Små rimmar, beter med min intelligens och min musiksmak. Avhandlar varför jag vandaliserar er för en skitsak. Översätter oförrätter för resten av rikets skitsmak. Hänger längst bak i sällskap med MBM på din likvaka. Inga blickar når hit bak. Lever med ytterligare hycklare som uttrycker sig godtyckligt på hopknycklade lappar. Otippat tacka dem som gör att vi saknar motstycke. Orden håller fötterna på jorden med 2 tons fotsmycke. Jag log mycket förut, men nu skakar ni inför mimiken. Jag är hemma från ännu en dag på kreuzet Jakobskliniken. Jag står inte ut med det här längre. Ibland är det så jag tror att jag håller på att bli tokig. Finns det verkligen ingenting som hjälper?